De flesta tror nog att ett energibolag bara jobbar med, ja, energi. Men på Vattenfall är vi med och utvecklar fossilfritt stål. Vi undersöker hur vi kan producera flygbränsle med låga utsläpp, tillverka plast av insamlad koldioxid och mycket mer. Besök vattenfall.com och läs mer om vad vi gör idag för att du ska kunna leva fossilfritt imorgon.